Välkomna tillbaks till del 3 av 5. Matte direkt, upplaga 3, årskurs 9, kapitel 2, geometri och den röda kursen. Och nu är det uppgift 20-23 som handlar om rymddiagonaler. Och rymddiagonalen, det som är bra att veta om en rymddiagonal är att det är rymddiagonalen är den längsta sträckan i ett rätblock. Så här nedan har vi två rätblock, A och B, och rymddiagonalen är utritad. Det är den blåa linjen. Och för att få fram den så använder man sig av Pythagoras sats. Och Pythagoras sats kan du räkna ut hypotenusan i en rätvinklig triangel. Problemet här är att du har bara sidorna på rätblocket. Så du saknar diagonalen som går här. Så du måste liksom använda dig av Pythagoras två gånger. Eller en formel för att få fram rymddiagonalen. Men om vi tittar på den här, vi kan ju först räkna ut triangeln här nere, diagonalen, som vi kan kalla för D. Genom att ta 6 i kvadrat plus 5 i kvadrat, alltså den här sidan, plus den där sidan i kvadrat. Då får vi ju D i kvadrat. Det här är D. Och när vi vet det så tar vi bara roten ur. Eller vi behöver inte ens göra det. Men vi börjar med det för att få fram D i kvadrat. Så 5 i kvadrat plus 6 i kvadrat är lika med D i kvadrat. Enligt Pythagoras 25 plus 36 är lika med D i kvadrat. Vilket ger att D i kvadrat är lika med 50 plus 11, 61. Och då är D lika med roten ur, 61. Vi behåller det värdet, även om vi inte ska svara exakt. För att det underlättar kommande beräkningar. Men för skojs skull kan vi kolla vad roten ur 61 är. Så att vi ser om vi har räknat någorlunda rätt. Och det är ungefär 7,8. Och det ska ju vara den längsta sträckan i triangeln som ligger på botten här av rätblocket. Alltså diagonalen här ska ju vara längre än kateterna. Den längsta kateten är 6 decimeter. Och vi fick den till 7,81. Okej, så nu vet vi diagonalen. Och nu går jag över till blå färg då. Om jag har diagonalen här och adderar, det är alltså en katet i den här triangeln som bildas. Den rätta vinkeln är där. Då får jag fram rymddiagonalen. Som vi kan kalla för RD. Så RD i det här fallet blir då RD. Är lika med kateterna plus varandra. D i kvadrat plus 4 i kvadrat. Och D i kvadrat, det var ju 61. Därför räknar jag inte ut D, roten ur 61. Utan jag räknar bara, sätter in D i kvadrat där, det är 61. Och likadant om du tar roten ur 61 gånger roten ur 61 så får du ju 61. Så det är onödigt att göra om det till 7,8 för då blir det avrundningsfel. 7,8 gånger 7,8 är inte exakt 61. Plus 4 i kvadrat är 16. Och det där blir 77. Så är det i kvadrat, förlåt mig, är det i kvadrat är lika med 70. Och då får vi fram att RD, för
för nu måste vi ha, det är roten ur 77. Och det är ungefär 77. 8,8 decimeter. Så det är svaret på A, 8,8 decimeter. Nu suddar jag så att jag får plats med B. Och medan jag gör det så ritar du av rätblocket i B. Och fundera själv, börja räkna själv. Hur var det nu man skulle göra? Jo, man gör två steg. Först räknar man ut diagonalen i bottenytan här. Och när man har den så tar man diagonalen i kvadrat plus den andra sidan i kvadrat. Och då får man rymddiagonalen i kvadrat. Ja, så vad är diagonalen här i den här figuren? Jo, det här är en diagonal. Så, vi kallar det för D. Och D i kvadrat är lika med 25 i kvadrat plus 30 i kvadrat. Det ser ni här, va? Det är den triangeln som är här på botten. Däremot var det inte så tydligt att se 30 i kvadrat. 30 i kvadrat. Hela den här summan blir 25 i kvadrat plus 30 i kvadrat. 1525. Så D i kvadrat är lika med 1525. Och då D i kvadrat plus den här i kvadrat. 40 i kvadrat. Är lika med kvadraten av rymddiagonalen som jag ritar här. RD. Så RD i kvadrat är lika med 1525 plus 40 i kvadrat. Och det är lika med 3000. RD i kvadrat är lika med 3125. Och nu måste vi faktiskt räkna ut det, för vi ska inte ha några kvadrater, vi ska ha sträckan RD. Så det ger att RD, rymddiagonalen, är lika med roten ur 3125. 55,9 centimeter. Här var svaret 55,9 centimeter. Vi kikar att de har fått samma i boken. 20. 8,8 decimeter och 56 centimeter. Ja, där avrundar de. Okej, vi kör vidare. Hur lång är rymddiagonalen i en kub med kantlängden 8 cm? Jag kommer rita kuben för att det ska bli lättare att se vad jag håller på med. En kub har alla sidor, är alla sidor lika. Så. Där. Alla kanter, kantlängder är 8, 8, 8. Rymddiagonalen går därifrån dit. Och kantlängden är 8 cm. Då har vi först, måste vi då räkna ut den vanliga diagonalen här. Och sen använder vi. Vi använder Pythagoras två gånger, så vi kallar den här för D. Och vi kallar den där för RD. D i kvadrat är lika med 8 i kvadrat plus 8 i kvadrat, eller 64 gånger 2, 128.
Okej, okay, jag behåller det. Och det här är 8 i kvadrat. Så RD är lika med 8 i kvadrat plus 128. Alltså 64 plus 128. RD i kvadrat, så då är RD lika med roten ur, det där blev alltså 192. 192. Och det är ungefär 13,9 centimeter. Här var uppgift 21. 13,9 centimeter. Och slutligen, och här är en uppgift kvar. Då vill man att man visar att man kan beräkna rymddiagonalen på följande sätt. D i kvadrat är lika med x i kvadrat plus y i kvadrat plus z i kvadrat. Hur kan vi visa det? Jo, om vi tittar här. C i kvadrat, alltså den här diagonalen. Den får vi fram genom att ta x i kvadrat plus y i kvadrat. Det är lika med c i kvadrat. Och för att sen få fram d i kvadrat. Då tar man ju z i kvadrat. Alltså den här sidan här. Z. Plus c i kvadrat är lika med d i kvadrat. Och nu gör vi något som heter substitution. Vi ersätter det här uttrycket, eller den här variabeln, c kvadrat. Där. Den är ju samma sak som det här. Så jag väljer alltså att plocka bort c kvadrat och så skriver jag istället z i kvadrat plus. Och istället för c kvadrat skriver jag x i kvadrat plus y i kvadrat, för det är ju c kvadrat. Och det är lika med d i kvadrat. Och det är det som står där uppe om vi vänder på det. D i kvadrat är lika med. Och så ska man algebraiskt ta det i bokstavszon. X i kvadrat plus y i kvadrat plus z i kvadrat. Vilket skulle bevisas. Z är alltid lurigt. Det ser ut som 2 när man skriver det. Sådär. Alltså. Jag kallar den här sträckan för C, eller den heter C i kuben. Det är ju samma sak som x i kvadrat plus y i kvadrat. Det är det vi har skrivit här. Och sen i steg 2 när man ska räkna ut d i kvadrat, tar man z i kvadrat plus c i kvadrat, då får man d i kvadrat. Och sen ersätter vi c i kvadrat här med det här uttrycket. X i kvadrat plus y i kvadrat, det är det vi har gjort här nere. Och det är samma sak som d i kvadrat. Och då får vi det som skulle bevisas, d i kvadrat till lika med x i kvadrat plus y i kvadrat plus z i kvadrat. Nu sista uppgiften. Elsa har en resväska med innemåtten 70, 60 och 40 cm. Hon ska ta med sig en plansch som ligger ett smalt papprör. Papprörret är 95 cm långt. Får hon plats med papprörret i resväskan? Visa med uträkningar. Ja, jag skissar igen en väska för att dels för att jag tycker det är kul att skissa. Bild och matematik hänger ihop och sen att det kanske blir lättare att förstå. Så resväskan ser ut något sånt här. Så. Så. Och då har vi måtten här. Den här är 70 centimeter här. Och här har vi 60 centimeter hög. Djupet är 40 centimeter. Sådär. Och så ska vi lägga ett pappersrör. Och om det ska få plats så är det ju lämpligt att lägga det som en rymddiagonal. Kanske därifrån, ner hit. Sådär.
eftersom det är längsta sträckan i ett rätblock. Och då använder vi oss nu av den här formen som vi har lärt oss. Att vi räknar först diametern där nere. Den är ju 70 i kvadrat plus 40 i kvadrat enligt Pythagoras. Och sen adderar vi, då får vi d i kvadrat, eller ja, diametern är, lägger vi 60 i kvadrat. Som var då z-sidan. Och då får vi ett väldigt stort tal. 70 x2 plus 40 x2 plus 60 x2 är lika med, oj oj oj. Nu är det här rymddiagonalen. Det är lika med, har jag adderat alla de där, 10 100 kvadratcentimeter. Det är d kvadrat. Så då måste d vara lika med roten ur det där. Hundra. Centimeter. Och vad betyder det här? Nu ska man ju komma fram till en slutsats. Ja, det betyder ju faktiskt att pappröret får plats, va? Eftersom pappröret är 95 centimeter och rymddiagonalen är mer än 100 centimeter. Så svar. Och det var ju tur det. Pappröret får plats i resväskan. Glöm inte det här steget om du löser uppgifter, till exempel om det är en provuppgift, för att om du kommer fram till 100 cm så är det inte säkert att du har förstått vad uppgiften går ut på. Här är det ju en resonemang, va? Man måste ju resonera sen. Betyder det att pappröret får plats? Ja, det gör det eftersom det är kortare. Jag kan tänka mig att folk resonerar fel här ibland och säger att det inte får plats eftersom 100 cm är mer. Men det är ju i resväskans rymddiagonal som vi har räknat ut. Och det måste ju vara mer om pappröret ska få plats. Vi ser vad de skriver i facit om de resonerar. Ja, de visar beräkningen så skriver de 100. Och sen ett resonemang där. Ja, pappröret med planschen får plats. Och det var den sista uppgiften om rymddiagonalen. Nästa steg, del 4 av 5. Handlar om något som många har svårt för, area och volymskala. Så vi tar lite tid på de uppgifterna. Det är 6 stycken uppgifter. Mm.